helt slut. Men taggad för idag. Åker nämligen till Paris. Så taggad. Todd och Ted sitter och kollar på film. Klockan är 6. Jag behöver ta en taxi med en timme. Så jag tänkte köra min morgonrutin. Och det får ni såklart hänga med på. Jag har så svårt att ta mig seriöst. Men jag älskar min morgonrutin. Och den består ju av mask. Och nu ska jag ställa mig på vibrationsplattan en stund. Welcome to use the Lazy Healthy Fat Shedding Machine. Alltså det är så sjukt, men efter jag står på den här vibrationsplattan, jag är ju trött när jag ställer mig. När jag hoppar därifrån så känner jag mig mycket piggare. Kroppen känns mycket mer igång, om du fattar vad jag menar. Och jag känner mig typ lugn på ett sätt. För det är så många som har frågat just typ om den här vibrationsplattan, vad man känner, om den typ ens gör någon skillnad. Och så måste jag typ alltid gå på toa efteråt. Jag känner mig mindre svullen. Och då, alltså direkt efter jag använder så känns det som att kroppen liksom har vaknat. Jag känner mig så lätt i kroppen. Nu gör inte jag jättemycket övningar heller på den. Utan jag stretchar lite liksom. Men ja, så jag märker verkligen skillnad. Och nu håller vi verkligen på att jobba på liksom inner clean girl och allt. Och då är det givetvis också återigen, de här knipkulorna är ju absolut bästa någonsin. Reklam för njut. Men vår pussy workout, alltså say less. Men jag har varit lite slarvig på att använda knipkulor. Och så nu kommer jag på dem för att pusta och säga att du ska inte använda knipkulorna på din vibrationsplatta. Men det tror jag inte är tillräckligt stark för än. Så att nu medan jag sminkar mig så tänkte jag köra den tyngsta med fjärrkontroll och vibrationer. Och det är ju så att den hjälper ju dig att aktivera rätt muskler. Och jag kan säga att den är så stor skillnad. Inte bara typ i form av att innan jag var kissnödig så kunde jag inte hålla mig. Och det var trots det att jag liksom var hos barnmorskan som var så här: men du har bra knip. Jag var fast okej. Blir jag kissnödig, alltså även om jag kniper så rinner kisset igenom. Jag förstår inte, jag vet inte om någon känner igen sig, men att det var så här: jag kniper allt vad jag kan men det rinner igenom. Nu är jag ju helt liksom återställd. Men alltså det är väldigt trevligt under samlag att vara lite tränad, om man säger så. Man kan verkligen styra sin njutning på en helt annan nivå. Så att 5-10 minuter med den här medan jag sminkar mig. Och så gör vi en liten härlig, rätt lätt sminkning. Och då börjar jag med Glow and Pump från Glow ID Tjock serum. Det var faktiskt Hairtalk Emily som först tipsade på sin Instagram om den här kombon. Och då var jag så här: gud, jag har alla de där grejerna hemma. Ska jag liksom testa? And I'm fucking hooked. Sen går vi in i Glass Skin. Också från Glow ID. Och sen så tar vi lite setting spray också från Glow ID. Och så ska vi bara låta det här torka in lite. Och jag tänker att jag landar idag 14:30 typ. Så det är inte så att jag just så kommer liksom, vi ska beställa room service. Alltså, vi kommer inte ha värsta långa dagen. Vi ska också podda ikväll. Så att jag kommer köra lite lugnare sminkning. Jag är precis ny med den här concealern från Lancome som heter All Cover Concealer. Den täcker väldigt bra. Och sen när vi har kört den så går vi in i en flawless filter från Charlotte Tilbury. Och den här kan jag nu använda enbart för att jag är liksom lite brun. Men annars brukar jag mixa den här med en foundation för att få liksom lite mer coverage. Lite mer nice glow.
Sen älskar jag den här från Kaja. Deras bronzing. Det heter bronzing balm. I färg Cape Town. Och sen tar vi faktiskt bara lite brunpuder. Och sen we're done. Den här är också från Lancome och deras CE Skin Transforming Bronzer. Light medium. Nummer 3 har jag. Jag ska ta lite sån här ställen där man inte vill ha för mycket glow. Och så går vi in med, alltså en grej som jag hade önskat. Det är för att alltså, allt i mitt synk är snyggt. Och så har vi den här jäveln som är så jävla bra. Men varför är den så ful? Och så tar vi lite, jag vet inte om jag ska skita i mascara faktiskt. Då tog vi lite läpppenna, Lancome 33 Idol Nudge. Och sen nu ska jag testa Kajas Cushion Glaze Petal. Jag vet inte vilken färg jag har, men den ser perfekt ut. Alltså se på det här. Den ska man alltså, det är som en lip tint. Så nu ska jag ta på den och sen får den vara liksom kvar en stund på läpparna. Jag tar pyttelite. Och då ska vi också stänga av knipkulorna. Det är så trevligt. Då har jag liksom kört vibrationsplatta, red light mask therapy och knipkulor. Alltså I feel good. Okej hörni, då ska vi titta på min reseluck då. Som ändå var så snygg för jag kommer inte byta om när jag landar i Paris. Och då har jag ett par vita byxor från Andiata. Så måste jag också bara säga reklam för mitt egna varumärke. Men den här BH:n från Totin, alltså vår everyday t-shirt bra. Jag har inga ord. Alltså man får så snygga tuttar i den. Alltså som bara liksom, man får liksom en klyfta som är fyllig och trevlig om ni fattar vad jag menar. Den är dessutom så skön och känns inte. Så jag älskar den. Plus att en grej som faktiskt är så jävla bra med den, som jag inte liksom, i alla fall hittat en annan BH som har, det är att den har en så bra skärning. Ser ni alltså, den är liksom väldigt fin så. Vilket gör att de flesta BH:na går ju runt tutten. Vilket jag då får upplevelsen att den typ lite mer sluter in tutten än fyller ut. Så att den här fyller då ut och ser till liksom att man får en snygg, liksom mycket tuttar. För så här ser det ju inte ut för mig utan BH, även om jag har gjort tuttarna. Och att den liksom då inte har den här ringningen. Vilket gör att jag också tycker att den lätt typ, alltså en BH lätt typ skär in. Eller så blir den för stor. Förstår ni att den inte ger någonting? Jag står i 75B i den här och det är min vanliga. Och den sitter liksom som en smäck. Och det jag vill också säga med skärningen då, varför jag älskar det så mycket, är för att du kan typ ha vad som helst under utan att den sticker ut. Jag var på att tvätta den här igår. Så att jag behövde ha en annan BH. Och då var jag så här, vad är det här? Alltså, den var verkligen så, om ni fattar vad jag menar, den omslöt tutten istället för fyllde ut. Men nu ska vi se, moving on. Bara som är besatt. Allt in. Men vi kör ett par sneakers. Och sen, det här är lite wild and crazy för mig. För att jag kommer liksom vara lite cool idag. Jag anser liksom inte att jag har en cool stil egentligen. Utan jag är väl lite mer basic bitch. Liksom. Inte för att det här inte är så... Det här är absolut en basic bitch outfit. Men jag känner mig coolare än vad jag brukar vara. Och då ska jag liksom resa i det här. Det är ju 5 grader i Paris. Men jag tänker att alltså, jag kommer liksom inte svettas i det här. Men var inte det snyggt? Emma Leger var min inspo egentligen. Hon hade en päls, ett par jeans egentligen och en keps. Och då kände jag att jag kör lite mer liksom all white look när man ändå ska till ett land som inte är slaskigt liksom. Så. Jo, men jag tror att jag gillar det här.
Alltså ni får väl se. Ifall jag får en ick så kommer jag väl inte lägga upp någon bild från idag. Men i alla fall mysig reselook, för nu kan jag liksom bara somna på planet. Jag är också traumatiserad sen vår senaste resa. Så att nu står alltså pass på mina alarm och allting. Alltså jag har PTSD, alltså jag kommer aldrig typ... Jag kommer typ behöva airtags på varenda pass, känner jag. Då har jag fått av taxi, men jag har dock ingen aning om vart han har släppt mig. Jag måste liksom gå till terminal 5, det har jag aldrig varit med om. We're here. Fast jag skulle inte ha jobbat på flyget. Jag tror inte att jag har totalt somnat. Så att jag har nu spenderat 3-45 minuter med att sova. Det är så sjukt hur trött jag är för tiden. Nu är vi framme i alla fall. Solen skiner. We're here! Jag har mött upp Josephine. Oj, lite hes. Som också är prick. Alltså hur sjukt! You're gonna be auntie. Jag känner verkligen som the pimp auntie today med min outfit. Men vi har checkat in på det mest otroliga hotellet. Chateau Voltaire. Och det är verkligen så här. Alltså tänk er lite vintage liksom. Nej, det är wow. Tydligen så är det ägarna av Sadig och Voltaire. Det är därför det heter Voltaire. Oj! Och kolla här badrummet. Wow. Och ni känner ju oss, så att vi ska liksom typ gå ut på stan nu, käka snabb lunch, sen tillbaka hit och så är det room service. Och vad ska vi kolla på ikväll? Är det liksom Kardashian kanske? Eller Stekis? Ja. Oj, Okej, då drar vi. Let's go! Nu har vi tagit oss till Café Marley och vi ska beställa en Croque Monsieur och en club sandwich till mig och lite Cola Zero. Så jävla trevligt. Sen ska vi typ bara promenera hem. Jobba lite. Kanske köpa en croissant. Så mysigt. It's amazing. Life is good. Buster hemma med Ted som är sjuk. Och jag känner att jag valde rätt yrke. Ni får lite olika vinklar från min Jusses våra vloggar. Så Jusses vill man lite längre och jag tänker att jag tar lite kortare. Jag vet inte vad den här dagen har tagit vägen. Men nu sitter vi här och vi kommer på att vi ska podda. Vi ska kolla på film. Vi ska äta. Vi har jobbat. Vi behöver liksom jobba lite mera. Jag är svinhungrig. Jag har ätit en hel M&M-skål. Jag bara, maten kommer om 5 minuter. Du bara, jag bryr mig inte. Jag stod och hällde i från den glasskålen. Cola till damen. Dos Cola Zero. Colas. Sojas. Alltså tycker folk att det är äckligt att man äter i sängen? Ja, det är klart folk tycker det. Men man kan inte. Ska vi sitta i den där fåtöljen? Nej, snälla. Eller soffan och äta. Alltså jag kan också känna speciellt när det är på hotell. Flyway. Speciellt när man är på hotell. Men det är det här jag menar just det. Är det här allt vi ska äta? Ja, du har tagit 3 huvudrätter. Så att jag hoppas att inte allt det här är mitt då. Nej, det är min. Fan. Vadå, du menar att det här... Jag tänkte att det där var mitt. Du kan ta den där. Du tror att jag kommer bli mätt på de här 3. Den här har du tagit? Nej, det där är till dina crispy rice. Oj vad trevligt. Okej, då är jag nöjd. Oj, vad trevligt vi ska ha det. Alltså jag älskar det här hotellet. Okej. Och så ska vi kolla på Fracture. God morgon från Paris. Alltså man bara, hur har jag sovit? Med tanke på att min mask, jag verkar ha släppt halva ansiktet. Men så. Nu, vi har precis vaknat. Sovit som en kung. Och vi ska göra oss redo för dagen. Det står, alltså jag älskar den här vill jag säga. Nu såg ni till och med att jag hade satt upp den slarvigt. Men så här ser inte ens hår ut när man har sovit. Jag behöver liksom inte göra något mer med det idag.
Så jävla skönt. Nu är planen att jag tror vi ska jobba lite på morgonen. Eller tror vi ska jobba lite på morgonen. Och sen så ska vi just iväg och träffa Kodali. Och få typ så här ansiktsbehandling. Vi ska ta en kaffe med Lolo B. Och sen ska vi på yoga. Och jag tänker att ni får följa med. Här är vår view. Vänta på att solen ska gå upp. Jag hade med mig lite samples från Totin som jag tänkte fota här. Men vi får se om vädret ändras, för annars så kommer inte jag orka det. Men det är så fina plagg. Vi fotade ju lite av det igår också. Men jag hade velat ha lite mer nu när alltså badrummet. Alltså jag kan ju visa det då snabbt. Så står där och spelar in ett samarbete. Men det passar verkligen kollektionen. Så då kan ni ju gissa. Men vi har haft så mysigt och nu Väntar vi på solen. Alltså så jävla frustrerande. väntar på solen. Hatar att behöva vänta på solen när man är i Paris. Det här är dagens outfit. Det är en gammal kappa från, eller blazerjacka från Other Stories. Vi har på skor, vi har på Hermelin. Nu håller vi på att packa väskorna för vi ska byta hotell. Älskar det här hotellet, vill aldrig lämna. Nej, det är så jävla nice att få kvar. Let's go! Jag just började gå till ansiktsbehandlingsstället, men hittade ett ställe som då gör äggmuffin. Alltså för fan vad gott. First impression. Jättegod. Nu väntar vi bara på vår kaffe. Och sen ska vi ta ansiktsbehandling. Vad värt att vi har sminkat oss. Ja, jag vet. Vi har inte gjort någonting. Jag lämnar väskorna på det nya hotellet och promenerat hit. För att bli osminkade. Ja. Och äta en äggmuffin. Klä av oss och vi ska få alltså en anti-age. Ja, det är precis det vi behöver. Det är verkligen precis det vi behöver. Jag har ju kämpat med botox och laxsperma, men nu behöver vi lite mer. Nu ska vi få någon massage också på armar. Alltså kolla, gud just det. Jag vet, men jag har ju ännu mer. Nej. Det var därför jag bara, vi behöver kräm. Fast nu har jag ju klarat ingenting. Oj. Nu Jose. Now we live. Jag är så avslappnad nu. Det var så jävla skönt. Jag vill inte ge mig ut. Jag vill ligga kvar och sova och typ spa en hel dag. Alltså det känns också som att min hud behövde det efter Thailand. Alltså ser ni glowet? Jag ser glowet och vi ligger ändå i ett mörkt rum. Jag orkar inte resa mig upp. Inte heller. Så nu har vi promenerat runt lite mer efter ansiktsbehandlingen. Sminkat oss igen. Och tunnelbana, vi har känt oss som riktiga parisare. Och undrar om inte vi ska typ ta en kroppsmåste här sen snabbt om vi hinner. Ja. Det var här den måste gå. Var det? Ja, och nu ska vi... Varför känns det där som Lolo B? Men det är det ju inte. Vi ska träffa Lolo B. Hej! Nu ska vi alltså då yoga lite innan vi ska åka tillbaka till hotellet. Och sen göra oss redo för middag. Har du sagt att vi ska träffa Gossip Girl, alltså Serenas mamma? Nej, jag har inte sagt det. Vi ska äta middag med Serenas mamma idag.
Okej, gud vad det där var skönt. Och nu ska vi spraya lite. Alltså den här är alltså deras Beauty Elixir Smoothing Glowing Complexion. Den luktar så gott. På planet. Oj, vet du vad jag ska spraya mina fötter? Vi hoppas att vi får en kräm, för att ingen av oss har hudkräm i oss. Och vi är så flagiga och äckliga. Nu ska vi tillbaka till hotellet och sen ska vi göra oss redo för middagen. Spela in lite samarbeten. Excited! Nu ska vi checka in på vårt hotell. Nej men gud, det här kan inte vara vårt rum. What the fuck, Lovisa? Vi har bastu! Nej. Oh my god. Nej men! Oh my god! Vänta, det är ett helt vardagsrum. Oh my. Oh my. Nej men gud, Josse! Kolla utsikten! Oh my god! Kolla på det här! Oj, den är elektrisk. Jag försökte verkligen dra upp den. Nej men... Oh my god. Oj, vad gott med vindruvor. Jag var så hungrig. Nej men jag dör. Var det vindruvorna? Nej men jag dör. Det här är för sjukt. Gud att jag inte har bytt om från träningskläder. Men alltså, det här rummet är så stort. Just är på toaletten, jag vet inte ens vart hon är. Och vi har liksom fått så här gulliga matchande pyjamaser. Och en otrolig necessär så. Oh my god. En sån här hård jävel. Just vart är du någonstans? Josse? Hallå? Men gud, vart är du där borta? Ja, här är jag. Det här är toan. Man måste gå liksom. Okej, så vi har gjort oss i ordning här i Josse. Josse. Och nu ska vi in på middagen. Alltså jag är lite nervös, det var också jättemycket paparazzi Ja, jag utanför vårt vet. hotell. Det var så... Och då undrar vi om hon bor, alltså hon vill ska äta middag Ja, med bord och då där. undrar vi varför vi har fått penthouse-sviten. Det undrar jag, jag har så mycket frågor så Ja. lite svar. De har gjort det så fint där inne, ska vi kolla. Jag vill säga att nu typ 5 meter ifrån oss så står hon och snackar lite med ägaren. Och vi kan ju lägga in här, men vi fick ju faktiskt en bild med The Icon. I know. Alltså det var Alltså så... oss som fick en bild med oss. Ja, exakt. Vi har kommit hem. Hallå? Där var du. Och vi ska sminka av oss. Och vi ska avsluta den här vloggen. Aquilella, Aquila. Aquilella, Aquila. Aquilella, Aquila. Jag är inte så att vi är gravid för helvete. Ja men snälla. Yes, I'm carrying 2. One in here and one big baby here. Okej, så det här är cleansing oil. Ja. Ska du köra med henne då? Jag har ju börjat bli duktig och borsta tänderna både kvällstid och morgontid. Alltså jag hade ju hellre tagit tuggummi på morgonen. Nej, det där är konstig grej. Ja. Det där är så konstig grej. Men det är samma sak, Morgonen är jag gillar ju viktigast. att duscha på kvällen också innan man går och lägger Och sig. jag duschar på morgonen. Man vill Men vara jag är fräsch när man lägger sig i sängen. jag vill vara fräsch appearance. Och sen skiter jag äcklig utåt. Gud, den här var helt otrolig ju så här. Åh gud, den här serien luktade så gott. Gud, jag är liksom så här, jag kommer inte duscha nu heller så jag kommer ta den här. Premier Cru. Premier Cree. Vart är Makes you look serien? young on the inside. Makes you look like Kelly Rutherford. And that we Yes. want you guys. Yes. Gud, jag känner mig så fräsch. Jag vill göra som de gjorde på oss. Kände du att man blev helt varm i ansiktet? Alltså jag har redan somnat till deras massage idag. Ja. Det var så trevligt. Ja tack. Men hörni, nu ska vi gå och lägga oss. Otrolig hittills, vi har ju en till dag kvar. Men jag säger hej då till er nu. Så ses vi nästa vecka istället. Säg hej då till mig och Josephine and her little
Baby says bye. Fy fan vad töntigt. Låtsas som att vi inte gjorde det där. We did not do that. Godnatt.